två tonårspojkar som var ute och simmade i vågorna utanför Australiens kust höll på att drunkna. 700 meter ut ifrån stranden så var det en, en människa som såg att de, att de var där ute och att de, att de kämpade och att de helt uppenbart hade det jobbet. Vad badvakten gjorde då, det var att han skickade ut en, en drönare med en upplåsbar flotte, dumpade den hos grabbarna och de kunde ta tag i den, rädda sig och ta sig in till land. Det tog max två minuter, en till två minuter säger snubben själv att det tog att få ut, få ut flotten där och alla är helt övertygade om att om man inte hade gjort det här, om inte drönaren hade funnits, om inte flotten hade kommit ut så hade de här två tonårsgrabbarna förmodligen drunknat. Och det är väl helt fantastiskt. Vi har ju pratat tidigare om drönare som räddar liv. Vi har de här eh, blodtransportdrönarna i, i Afrika men det är ju sådana stora industrial grade militärdrönare nästan. Vi har pratat om hjärtstartardrönare som ska flyga ut och leverera en hjärtstartare till en, en patient som har hjärtproblem. Så att redan innan ambulansen hinner fram så har man kunnat sätta in en åtgärd. Men det här känns ändå som att ta det till en helt ny nivå. Och nu har vi ju liksom hårda fakta på att drönare räddar liv. Det är en fin historia. Men det är också spännande att titta på de här drönarna. Varför de finns där egentligen. För huvudsyftet med dem är inte att kunna flyga ut flottare. Utan Huvudsyftet med dem är att spana efter hajar. Och ä, Hajar har länge varit ett problem i Australien och just nu ser man det som ett ökande problem. Även om vi ska komma ihåg att det är otroligt sällsynt med hajattacker och framförallt dödliga hajattacker. Jag, tror, jag läste någonstans att 47 personer har dött av, av hajattacker på de senaste 50 åren. Alltså mindre än en om året. Anyway Eh, publikt och, och, och känslomässigt och så, här, så är det naturligtvis ett problem. Och då använder man alltså de här drönarna till att patrullera kusten och spana efter hajar. Och det här har man gjort eh, på ett mänskligt sätt tidigare. Ja man gör det ju fortfarande med, med människor också. Men när människor kan identifiera 16% av de här objekten som, som, som man kan se då i vattnet utanför så kan, kan de här drönarna identifiera 90% av objekten. De kan skilja mellan 16 olika sorters objekt. Så den kan se om det är en, en haj, eller om det är en val, eller om det är en delfin, eller om det är en surfare. Eh, så med artificiell intelligens och smarta kameror så kan de liksom patrullera de här vattnen. Och nu har vi då dessutom fått lära oss att de faktiskt kan rädda liv. Men det händer ju andra saker. Så alltså drönare implementeras ju överallt. Ja, Fick tips här när jag pratade om, om den här nyheten, så fick jag tips om en, nej det var när jag pratade om en annan drönarnyhet. Så fick jag tips om att ett, ett japanskt företag, de heter Taisei, har utvecklat en drönare som är en slags störningsdrönare. Man har alltså problem med att folk sitter på, på kontoren i Japan och jobbar alldeles för länge. De jobbar över och de, de nästan smyger med det. Och då kan man alltså ha drönare som patrullerar kontoren och när de ser att någon sitter vid ett skrivbord när de inte borde sitta där så åker de fram och så hovrar de över, över huvudet på dem och så spelar de Old Lang Syne. För det är tydligen en, en japansk grej som betyder att nu är det dags att gå hem. De spelar den i varuhusen vid stängningsdags och så. så då hänger den alltså över huvudet på dem och spelar den här musiken högt och störande och så. Tills de då ger upp och, och går hem. <laughs> det låter som en skröna men vad jag kan säga är det faktiskt så. I alla fall det är det som är planen. Och den tredje nyheten som jag tänkte prata om nu det är att, att det här med att drönare arbetar tillsammans. Vi har ju länge pratat om autonoma kluster som kan jobba tillsammans och utföra uppgifter och sådär. Och då har det ju handlat ganska mycket om att de inte ska kollidera med varandra och att de ska kunna, ska man säga, arbeta tillsammans men ändå separat. En cool grej nu som har kommit fram på, på Upen det är att man, för det första har man utvecklat en, en superbillig drönare som inte behöver någon GPS och ingen extern navigeringshjälp överhuvudtaget. Utan med en enkel kamera och en EMU, alltså en Inertial Measurement Unit som det heter. Billiga enkla prylar så kan den alltså navigera sig själv i rummet och undvika att krocka med andra och sådär. Men, vad de kan göra nu är att de uttryckligen kan samarbeta runt ett objekt. Så att Tänk dig ett, ett, ett objekt som en, en, en lång stång till exempel som ska läggas på plats någonstans i ett bygge. Och istället för att en drönare ska lyfta den och måste vara jättestor och, och kanske inte orkar lyfta den då, då kan alltså två eller fler drönare samarbeta istället. Så med sugkoppar och grejer så kan de liksom ta tag i den där stången och så kan de lyfta den tillsammans. Och det coola är att när de då jobbar tillsammans hopkopplade runt det här objektet så blir deras navigeringsmöjlighet och deras, deras mobilitet ännu bättre. Är ni med? För då är det liksom, istället för att varje drönare bara har fyra propellrar och, och sin egen navigering så jobbar de tillsammans då med, med ska man säga, hela sin motorstyrka och också den kombinerade navigeringskapaciteten. Fattar ni? Och det här är ju skitfritt. Då kan man alltså kasta fler och fler drönare på det. Och då börjar jag tänka så här. tänk om, om drönarna bara hade varit lite, lite, lite tystare. Så skönt det hade varit i hemmet att ha en liten mini av drönare som du kunde skicka iväg och göra grejer. Så att en drönare kan pipa iväg och hämta chipspåsen men för att hämta Coca-Cola-burken så måste två av dina drönare arbeta tillsammans. Och du får liksom en sån här liten hemservice service i hemmet. Det kommer inte ta slut vad fräcka grejer vi kan göra med drönare. Det tycker jag vi ska klura på. Och ni. Tack så hemskt mycket till Bredband2. Den här vänliga, lyssnande internetoperatören som ser till att göra en sak idag möjlig. Tack ska ni ha och tack till er som lyssnade. Häng på i kommentarerna och berätta om dina drönardrömmar.